Hallå? Detta är tredje gången jag försöker spela in den här, men jag tror det inte. Den här videon, det är min första video. Och min nästa video, det kommer vara några saker av mig. Det är min nästa video då. Och i den här videon så tänkte jag visa hur jag köpte på Ullared. Ja, jag kan börja direkt. Det som jag köpte, det var idag och en gång igår. Men det har inte funkat. Om det är Cotton Candy, popgodis och drivsticka var 10 pack. Och så är det 10 kronor. Sen köpte jag en tatteburk. Och den kostar 13 kronor. Jag vet på rättföringar. Jag försöker annars kanske det blir 2. Sen köpte jag en väska. Den ser ut så här. Och på baksidan. Här har jag sett på omsäkringen. Det är typ Lypsyl och huskräm och sånt. Här framme har jag huskräm. Det är tuggummi. Nästa köpa kostar 80. Ja. Huslo. Smittspåtagning. Sånt där. Sen. En katt här. Som har väl komma. Nej. Det är inte så med det. Kom här. Där är han. Kolla där. Så. Där. Där. Ja, men den väskan kostar 80 då. Och svamparna, de kostade 60. Sen köpte jag prispåsar, men det är nog inget att se. Sen köpte jag en jättesås. Så lite gulliga kiss. Den ser ut så här. Jag vill veta att det ska vara hållbart när jag ska sova, så är det bra. Så köpte jag choklad, men den är slut. Ja, jag kissar. Ja. Så köpte jag en planering och en god sandwich. Mysigt. Så den har vad jag ska göra.
Stickor. Då fick jag en hårinpackning. Om man vill ha det uttag. Ja. Hon är en katt med. Men jag har inte köpt det. Inte bullar i alla fall. Det är fint. Ja, sen köpte jag en sån här Claudia. Penna som man målar på naglarna. Målar längst upp. Stabilt. Pennan ser ut så här. Försiktigt. Och sen köpte jag, den kostade 10. Hårinpackningen kostade 30. Planeringen kostade 10. Och chokladen kostade 15. Sovmasken kostade 27. Fryspåsarna kostade 6. Calypsosen kostade 16. Sen köpte jag lösnaglar. 24 naglar. Självhäftande modell. Och det står 24 självhäftande lösnaglar med perfekt passform. Mottaget enkelt med varmt vatten. Perfekt för kvällen. Enkelt att applicera och lätt att ta bort utan att skada dina naturliga naglar. Utförlig bruksvisning finns i förpackningen. Så den var bra. Nu ska jag här och mysa. Sen köpte jag en ansiktsmask. Vad tog den vägen? Här var den. Och sen ut. Den är grön. Jag har en öppnad. Så den har inga sidor som typ skillnaden. Men i alla fall. Kostar 9 kronor styck. Plastmålarna kostar 58 kronor. Så köpte jag en skruv. Den ser ut här. Jag har testat den. Men det är för det. Kan hitta den här på sig. Ja, så här ser den ut. Det är typ inte en väl ut. Men på fötterna så är det bara ut. Sen köpte jag en ögonskuggspenseln. Det kostade 6 kronor. Så köpte jag en parfym. Star Nature. Den kostade 30. Det blir där. Så jordgubb, blåbär, hallonambar. Så här ser förpackningen ut. Ja. Så köpte jag en bandoktopp. Sån här topp utan band. Den kostar 90 kronor. I vanlig storlek är det. Ska se lite. Jag köpte öroningen. Så. Som är jättesnygga. 90 lobbyfria. Är de. Kostar 25.
Sen köpte jag ett läppbalsam, men det ligger nere i min jackficka. Jag kan inte heta det, men det är en sån här stor burk. Ja. Sen köpte jag hårsnoddar. Neonfärger. Sen köpte jag ett torrskott. Det kostade, snodarna kostade 10 kronor. Det var 14 stycken. Balsamet kostade 10. Örhängerna kostade 25. Sen köpte jag en badsvamp, mikrofiber. Den kostade 5 kronor. Det var jättebra, man gör tvätta ansiktet med den. Den ligger ner i trappan så jag kan hämta den. Men det är grön och kantig. Sen köpte jag ett cykelsadelskydd. Jag sitter på min cykel som är i garaget och den kan jag till den var i bilen med typ regnpads. Uppfristig inte. Men nu kommer det igen. Sen köpte jag vykort. Oj. Är det här allihopa? Nej, bara 2. En till. Och en pant. Och så är det bakom. Nej, det gjorde den inte. Nu ser ni hans svans där. Ja. Det är en blomma. Och en häst. Och en katt. Och sen så var det en blomma som stod i en kruka. Ja, det här var det jag köpte på Ullared. Det var jättekul. Jag var där med min mormor, mamma och min kusin som är 1 år yngre än mig. Och min nästa video, det kommer ju vara några saker om mig. Och det här var min Ullared. Det var första gången jag var där. Det är jätteroligt. Ja, jag har väl inget mer att säga. Så, hejdå!